Känner sammans där. Och lite tillbaka här med en ny video. Och idag allesammans är det alltså dags för mig, Olle Lito, att, ja, som ni sett på titeln och thumbnailen, att rösta på mitt Team of the Year. Vilka spelare jag tycker kanske borde vara Team of the Year. Då får ni tänka så här nu innan ni börjar kommentera. Är du helt från vettet? Du borde tagit han här. Det här är min personliga åsikt. Och jag kommer ta lite utifrån vad jag vill ha i FIFA-väg kanske också. Så att vissa spelare som kanske förtjänar att vara i Team of the Year enligt er, kanske jag inte tycker är, eller ska vara i Team of the Year på grund av att röstningen spelar faktiskt roll det här året från FIFA-publiken. Utan jag tror det är 30% om jag inte är helt fel ute kommer gå ifrån hela communityt, vad de vill ha, vilka spelare de röstar på. Så det här kommer vara den officiella röstningen då som vi kommer göra idag. Och det är ganska viktigt då faktiskt att rösta på de spelarna man verkligen vill ha i FIFA-väg. Så en till exempel spelare som kanske CR7, kanske vissa inte tycker borde ha Team of the Year, men om man röstar på honom så kanske han kanske får 12:e man. Han kanske kommer med i Team of the Year bara för att många vill ha honom. Så att jag tycker vi hoppar rakt in i videon och så ska vi välja ut vårat Team of the Year. Okej, alltså, det här är sidan. Det är bara att söka på FIFA 22 Team of the Year Vote. Och så kommer ni alltså komma in på den här sidan. Så det här är EA's officiella sida. Det står alltså Team of the Year som ni ser här. Jag är inne på datorn just nu och håller på och välja spelare. Så om ni ser här nu då. Vi har, vad blir det? 7 målvakter som vi kan välja emellan. Det är alltså Oblak, Mendy, Martinez, Maignan, Ederson, Donnarumma och Courtois. Och jag personligen tror faktiskt att jag kommer lägga in ingen annan än Gianluigi Donnarumma. Och det är mest för att jag tycker att han faktiskt förtjänade. Han vann nästan EM åt Italien där i finalen. Och jag tycker att han har varit bra när man sett han. Den andra målvakten som kanske det står emellan, det är väl han och Mendy för Chelsea. Jag vet att Mendy har varit väldigt, väldigt bra för Chelsea också. Men jag kommer välja Donnarumma för jag tyckte att det var han som gjorde mest avtryck på mig i EM. Och det var kanske därför, speciellt på straffarna i EM-finalen där han var super, super bra för sitt Italien. Så att jag kommer välja honom i mål. Om vi sen går till backar då. Vi har ganska många nominis här som ni ser. Det är väldigt många faktiskt om vi ska välja. Och om vi väljer spelare då som har varit bra. Jag tror nästan att jag kommer gå för ska vi se vad vi har. Marquinhos tycker jag definitivt förtjänar en Team of the Year. Jag tycker att han var super super bra för PSG och jag tycker att han är super viktig för PSG i all den här balansen nu när de har Neymar, Messi och Mbappé där framme. Andra mittbacken ska vi se. Eller kan vi lika väl ta en ytterback nu kanske? Jag vet inte, det står mellan Rudiger och Ruben Dias. Jag vet att Ruben Dias var väldigt, väldigt bra förra året. Men jag tycker Rudiger har varit galen när jag kollar kollar fotboll just nu. Vänsterback kommer vi ta Joao Cancelo. Jag tycker han har varit väldigt, väldigt bra för Manchester City. Och jag kan faktiskt inte sån som kollar jättemycket fotboll. Så don't blame me om ni tycker att jag är helt fel ute. Det är som sagt min åsikt. Men jag kommer nog faktiskt ta Ruben Dias. Jag tycker att han var väldigt, väldigt bra för Manchester City också. Både förra året och det här året. Och känns som en väldigt, väldigt viktig spelare för dem. Så jag kommer välja Ruben Dias där. Och sist då ska vi se vem jag kommer ta som högerback. Jag vet inte ens vem det här Reinaldo-gubben är. Men Theo Hernandez var väldigt bra förra året. Hakimi har varit rätt stabil. Men jag tror ändå det, jag vet inte hur bra Arnold var förra året egentligen. Den här är svår alltså. Jag hade kunnat lira kanske Jolo på högerback och välja någon annan. Men jag tror vi kommer ta in, det står mellan Theo Hernandez och Hakimi tror jag faktiskt. Och Hakimi verkar varit ganska bra för PSG. Även om man kollar mycket PSG så är det ganska svårt faktiskt. Men Theo Hernandez hade ett väldigt, väldigt bra år förra året för Milan. Så jag kommer faktiskt ta in honom. Vi kommer köra Theo Hernandez och Joao Cancelo. Och som in i mitt fält då. Den här kommer vara intressant. Jag har ganska snabbt faktiskt vilka två jag vill ha i alla fall. Jag vill definitivt ha Kanté och Kevin De Bruyne. Och det är just för att, ja, Kevin De Bruyne vet ni nu vid det här laget. Alltså, enligt mig så är det världens bästa in i mitt fältare. Kanté, ja, det är väl bara att säga att han är väldigt, jag tycker Kanté är underskattad alltså. Det är många som inte ser assisten eller målen, för han gör inte så mycket assist och mål, men han gör det här grovjobbet som, ja, många inte ser i det tysta faktiskt. Så att jag kommer välja de här två. Och som sista då, så ska vi se här. Vi har Son bland annat faktiskt är med. Mason Mount hade ett väldigt, väldigt bra år förra året, men jag tror faktiskt att jag kommer välja, ni vet ju, jag håller på Manchester United, jag kommer välja min Bruno Fernandes. Jag tyckte att han var fantastiskt bra förra året. Kanske inte haft den här säsongen som man hoppas på än det här året. Men jag tror definitivt när han väl kommer in till sin position, CR7 är lite ny också där framme, så tror jag definitivt att det kommer funka för Bruno Fernandes.
Okej, så om vi sen då hoppar in på anfallarna, då det här blir svårt. Vi har Benzema, Chiesa, Ronaldo, David, Moreno, Grealish, Haaland, Immobile, Insigne, Kane, Lewandowski, Lukaku, Martinez, Mbappé, Messi, Neymar, Oyarzabal, Payet, Salah, Suarez, Tadic och Vlahovic. Den här är svår tycker jag. Den här är svår. Jag vet ju definitivt att jag kommer vilja ha Messi där. Det är ingen snack om saken. Messi enligt mig är världens bästa fotbollsspelare. Så att, ja, jag tycker definitivt att han förtjänar att vara där. Lewandowski också tycker jag definitivt förtjänar att vara i det här Team of Year-et. Så mycket mål och poäng han gör för Bayern är helt stört. Och jag hade faktiskt köpt om Lewandowski hade kunnat få en Team of Year det här året. Eller Ballon d'Or det här året igen. För att, ja, det är galet hur bra han är, om vi ska vara helt ärliga. Jag tror inte man kommer kunna välja en 12:e man i det här laget heller. Och då beror det på den sista då. Vem tycker jag verkligen förtjänade? Eller går jag för FIFA-baserat? Om jag hade gått för FIFA-baserat så tror jag faktiskt att jag hade valt Neymar här. Eller Mbappé. Men det här är svår alltså. Jag tycker Haaland är så bra. Man har varit skadad lite också. Ronaldo, galet bra också. Benzema har varit jättebra för Real Madrid. Men jag vill inte ta, alltså jag vet inte, Salah har också varit väldigt, väldigt bra. Men jag tror faktiskt att det lutar mot att jag kommer gå för en killen Mbappé. Det här är mitt Team of the Year. Vi har alltså Donnarumma i mål. Vi har Ruben Dias och Marquinhos mittbackar. Vi har João Cancelo och Theo Hernandez som mittbackar. Kanté, De Bruyne, Bruno som in i mittfältare. Vi har Mbappé, Lewandowski och Messi som våran fronttrio. Och det man hade kanske velat göra, det är väl att Salah har absolut är någonting absolut man kan prata om där uppe. Även Haaland tycker jag var helt sjuk för Dortmund. Jag har hur mycket poäng som helst. Ronaldo såklart kan man nästan inte missa. Men jag hoppas nästan på att Ronaldo får ett 12:e mankort så att han får ett väldigt, väldigt boostat och bra Team of the Year. Om vi går in på innermittfältarna igen då, tycker jag att Jorginho, vet jag att många kommer välja här på grund av att han vann både EM och Champions League. Men enligt mig så är han inte en spelare som avgör riktigt matcher på det sättet som de andra kanske gjort. Både Bruno gjorde så att Man United vann massa match förra året och De Bruyne, ja, det är inte ens en fråga om jag ska välja. Son hade jag definitivt kunnat byta ut mot Bruno. Jag tycker att Son är väldigt, väldigt bra och underskattad. Men annars så jag tycker ändå att det här känns helt okej. Men jag förstår om man har andra åsikter också. Och sen backarna, den här känns lite tveksam. För att jag vet inte om Theo Hernandez riktigt förtjänar en Team of the Year. Det är mer det. Jag förstår att folk kör Arnold också. För att Arnold vet vi hur bra han är. Men ja, jag tror ändå jag kommer sluta på det här faktiskt. Det här är mitt lag. Och Mendy köper jag också att man har istället för Gianluigi Donnarumma. Så jag kommer klicka Submit Vote. Det här är alltså mitt Team of the Year. Och ja, yes! Jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du inte gjort det. Smasha fel like på videon om du tycker om den. Så hörs vi i nästa video, kompis. Vad tycker ni? Eller vilka tycker ni jag borde byta ut? Och vilka hade ni tagit in? Vilka hade ni spelat istället? Skriv det ner i kommentarerna så får ni ta hand om er. Trevlig helg på er också. Fredag idag. Så ha det bäst allihopa. Ni är bäst. Och som alltid, hej då.